alla fall, men det kanske klarar sig. Bra sväng av Lucas Oil där, det ska vi se. Ja, han tar det in tycker jag, definitivt. Den fart som krävs, eller den fart som han hade under sprintracet igår. Ja, det är högre tempo som gäller idag, ledningen. Visst är det så, här var det nu en Lopezol Silverline som fortsätter att komma till sportsligt. Ett långt ytterspår för att ge tätlåten att kräva den överlunda och inte ställa till det för täten. Som till nya för oss så passerar då nästa båt som är Smash Poker, som inte heller den har några möjligheter. Det är jättebra. Det är inte värt att göra. Det är en till. Skulle han kunna få ta. Vi kan få en kund.